superhjältar. Det här holografiska emblemet representerar ert nya team. Eller som jag brukar säga, en elitstyrka. Cass har eld- och värmekrafter och jag har vatten och is. Är det en iskul? Dags att förvandlas! Kekmar och Ladybug är ditt folk. Det är team, eller hur? Spann du precis? Välkommen till Mech X4. Du är en teknopat som kan styra maskiner med din tanke. Jag rör roboten. Du kommer behöva team om du ska rädda Bay City. Redo, redo. Mech exekution. Hörrni, vill ni höra mitt nya skrik? Vi har gått igenom mycket. Tillsammans. Stannar du så stannar jag med.